otroligt god den här. Och så bokhundarna är... Jättegott. Ja, jag har faktiskt ett recept från Facebook. Mm, jag har sett att du är väldigt aktiv där. Efter alltså? Mm. Nej. Det är så himla mycket folk lägger ut hela sina liv, känns det som. Ursäkta. Vad ska du? Kissa, tänkte jag. Mm. Älskling? Mm. Ja. Mm. Ah. Något som... Vad ska ni göra i helgen? Nej, men vi ska bara... Ja. Så, gick det bra med kisseriet? Ja, tack för att du frågade, Rick. Mycket bra, ja. Skönt. Mm. Men har ni toaletten här uppe eller har ni en trappa ner? Nej, den är här uppe. Ja, vi har den nere också, men det, ja. Båda funkar. Men du var här uppe? Ja. Men... Du genomförde så att säga en hel kissning? Precis, ja, alltså jag kissade. Gjorde jag. Bra av dig att du gjorde det. Ja. Du dör supergott. Ja, det är någon som vill ha lite mer. Facebook-recept alltså. Ja.